Hej och välkomna till Böcker och Bärs. Idag så ska jag kora, eller vad man säger, de sämsta böckerna som jag läste 2018. Och det är ju, jag vet inte varför, jag tycker att det är liksom så himla himla roligt att snacka om de böckerna som man verkligen verkligen inte gillade. Men det finns någonting med att man kanske kan mötas i ett gemensamt hat av en bok. Vi ser om några sådana känslor uppstår oss emellan. Men innan jag redovisar de sämsta böckerna så ska jag såklart testa veckans öl. Som också kanske blir en öl som jag hatar. För den är nämligen, inte djupt hatad, men det är en extrem vattendelare. Och det är Dugges Sweet Sweet, som är en strong ale, eller en dessert strong ale. Så den ska väl antagligen vara lite sötare. Det ska vara vanilj och apelsin i den. Den kostar hela 45 spänn, men däremot så ligger den ju på goa 9,5%. Här har vi ju faktiskt liksom en klar, ganska bärnstensfärgad, lite så rödaktig i tonen. I princip inget skum ju. Eller det lilla som kom försvann ju supersnabbt. Alltså ser lite i liksom kameran, så ser den ju nästan ut som liksom saft. Här är det ju ändå mer att den kanske ser ut som liksom att man har blandat Coca-Cola med vatten typ. Liksom att det ser lite utspätt ut. Men det tror jag ju verkligen inte att det kommer att smaka. Med tanke på liksom att det är ordentligt med alkoholstyrka och förhoppningsvis då fett mycket smak. Vi ser vad den doftar. Det finns en liten gräsighet, en liten kryddighet i den tycker jag. Jag tycker inte att den luktar jättesött. Alltså. Det finns ju den här liksom söta fruktsmaken eller doften. Men jag tycker nästan att det är mer åt så här bärhållet än åt apelsinhållet. Jag får också någon slags äpplevibe, men det kanske är liksom utseendet som får mig att tänka på liksom så här äpple och kanel och sådär. Ja, det luktar ganska spretigt får vi säga. Det ska bli spännande vad det här landar i. Men nu är det ju dags att smaka. Alltså det här var inte gott alltså. Det här var något. Alltså jag vet inte ens var jag ska börja. Om doften var spretig så ska vi liksom inte snacka om smaken. Alltså det är så, den är så konstig och så äcklig. Så att jag vet inte vad jag ska ta mig till. Alltså det här var, jag var inte beredd på att det skulle vara så här dåligt. Den är liksom syrlig fast på ett jätteäckligt sätt. Jag älskar verkligen suröl, men det är liksom som, alltså det låter ju magstarkt, men det känns ju som en sur uppstötning. Alltså, och det låter ju, alltså jag hör ju att jag låter som en vidrig människa när jag säger så, men det är så bara. Alltså frågan är om mitt sämsta är ett. Det är det väl. Det är ändå 1-5. Är det ju 1 då? Då ska vi gå igenom de 5 sämsta böckerna som jag läste 2018. Och ska jag vara helt ärlig så läste jag faktiskt inga liksom totalt jättedåliga böcker 2018. Det är alltså inga ettor. Utan de sämsta är 2-or. Och sen så har vi faktiskt en 3-a som egentligen inte är en 3-a. Som är en 2-a. Men så det är ju böcker som är så här, nej, var det här inte för mig på läppen. Mer än att så här, hur kan det här ha blivit publicerat känsla. Men det är ju ändå en lista på 5 böcker som jag tycker att man kan strunta i att läsa. Den första boken som jag vill prata om är kanske den boken som folk älskar mest av de här böckerna som finns på den här års sämsta listan. Och det är Tårar i havet av Ruta Sepetys. Man får följa ett gäng ungdomar under andra världskriget som åker på, liksom flyr nazismen till typ Polen tror jag, och åker då
utanför Sverige. Och det är en katastrof som vi inte har hört talas om. Men det var liksom klischéfest på klischéfest. Alla mina fördomar om YA-genren besannades. Det var platta karaktärer, extremt corny och töntig dialog. Den här potentiella, fantastiska historien som kunde ha byggt på den här hemska händelsen blev det ingenting av. Anledningen till, tror jag, att jag gillade den så lite var ju också att jag hade ganska höga förväntningar på den. Jag trodde att det skulle vara en, ja, minst en stark trea. Och jag vet faktiskt, jag tror inte att jag har hört någon annan som har läst den som också känner som jag. Så är du den människan, skriv jättegärna en kommentar så kan vi liksom bonda lite över vårt gemensamma hat över den här boken. Och hon har skrivit massa andra böcker som också är superhyllade, men jag vågar inte, kan jag säga. Är det någon som har läst den här, hatat den, läst en annan, älskat den, kommentera också detta supergärna. Den andra boken som inte riktigt föll mig på läppen var De andra av Nils Petter Löv. Det här är liksom en urban fantasy som utspelar sig i Ånge i Norrland. Och var väl en bok där känslan var att den inte var klar. Jag tror att han har gett ut den själv och det var lite känslan att det kanske hade behövt några bearbetningar till en redaktör som var inne och liksom rensade. Det var en lång startsträcka och när man hade läst ut första boken så kände man, nu har jag läst en prolog ungefär. Det hände liksom ingenting. Det var inte en bok som gjorde att man blev hookad på att läsa en hel serie, för att det hände liksom typ ingenting för den sista 40 sidorna typ. Så att, ja, jag kommer inte fortsätta läsa serien, men fortsätt jobba, vet jag. Sen är det då en bok som ju fick en trea men som egentligen är en tvåa. Och det är den här andra David Batra-boken. Den heter Det här var ju tråkigt, ännu en bok. Som typ släpptes för 10 år sedan. Och den har stått i min bokhylla since. Och jag har ju, läste den ju först förra året då. Och hade icke åldrats väl. Den var ganska tråkig bara. Alltså, det var liksom ingenting. Det känns som att det var en del skämt som kändes mossiga och dammiga. Och så de flesta kanske bara var skämt som jag inte tyckte var så roliga. Liksom. Så det känns som att så här, ska man köpa en humorbok, köp inte en 10 år gammal. Och det förstår ju vem som helst. Men nu har ni det också utsagt. Strunta i David Batras lappböcker för tusan. Det tar mig emot, men nu har vi nått halvvägs i detta klipp och det är dags för mig att tvinga mig i ett par klunkar till av den här enorma besvikelsen. Den är så söt och den är så bäsk, men det är bara som att allt är så här äckliga bismaker. Alltså det jag menar, om nu när jag beskriver dem så låter det ju inte äckligt. Men det är liksom den fula, äckliga kusinen av bäskt. Och den fula, äckliga kusinen av syrligt. Och den fula, äckliga kusinen av sött. Så att det blir liksom, det är ingen kul familjesammankomst det här. Hade jag kunnat ge 0 så hade jag gett 0. Det är, ja, men 1 av 5, fortsatt. Sen så har vi kommit till nästa bok som jag läste under sommaren. Och det var Skrik tyst så inte grannarna hör av Karin Alfredsson. Likt Tårar i havet så hade jag ganska höga förväntningar på den här. För att jag hade hört mycket om den och folk snackade om den. Och den var nominerad till årets bok och så vidare. Men vad den stampade vatten genom hela boken. Alltså den var så seg. Ja, den här boken utspelar sig delvis i Sverige och delvis i Zambia. Och vi får följa ett gäng olika karaktärer och man kan väl säga att grundtemat är mäns våld mot kvinnor. Vilket ju är ett väldigt så här, viktigt och intressant ämne. Men nej, vad detta var snark. Det var bara, alltså det var inte dåligt, men det var tråkigt bara. Så att det finns garanterat jättemycket bättre böcker som liksom behandlar det här temat.
Den sista boken som jag vill snacka om är Kiki och Lasse av Peter Kilgård. Det här är liksom den här typen av relationsroman som jag verkligen tycker om. Jag läste till exempel Nej och åter nej det här året som jag gillade supermycket. De är ganska lika för att de handlar liksom om, ja men det är otrohet och det är ett medelålders par som, ja men som det är lite knaggligt i och så vidare va. Men den var skriven på ett sätt som var lite svår genomträngligt på något sätt. Jag fick liksom inte grepp om skrivstilen. Jag gillade inte den. Jag tyckte det var fult. Och karaktärerna var för mig totalt ointressanta. Alltså det var ingenting som liksom fick mig hookad. Utan det var bara väldigt, väldigt tråkigt att läsa. Och en känsla av mig är också att jag inte fattade den. Vilket får mig att känna mig lite dum. Men skitsamma, jag tyckte det var tråkigt att läsa. Så om ni har samma boksmak som mig så tror jag inte att ni skulle gilla den heller. Den är också gammal, den kändes mossig. Ur liksom någon slags beskrivning av män och kvinnor. Så ur den aspekten så kan man också skita i det. Så det var de fem sämsta böckerna som jag läste 2018. Vilken var den sämsta boken som ni läste 2018? Är jag svina nyfiken på? Lämna en kommentar gärna. Då har det blivit dags då att snacka om den sämsta ölen som jag drack 2018. Och det var en pale ale från ett franskt bryggeri som heter Bap Bap Bap. Som de kallar för original, kanske. Fick 1,5 av mig på Untappd. Jag drack den för ganska precis ett år sedan. Så att minnet av den är ju bleknat. Men som jag minns det så var det ju dassigt. Och liksom smaklöst. Och liksom ingenting av vad en pale ale ska var liksom. Jag tror att den är supersvår att få tag på i Sverige, så att don't even try är väl mitt råd. Nu ska vi då se om veckans öl slår original eller icke. Den här slår då original i äcklighet. Det blir en väldigt sunkig bärs av 5 möjliga till sweet sweet av Dugges. Det var allt för veckans klipp. Tack så jättemycket för att du har tittat. Men nästa vecka är jag tillbaka och då blir det muntrare, må jag säga. Förhoppningsvis blir det ju en bättre öl. Men det som är säkert är att jag kommer att kora de 5 bästa böckerna som jag läste 2018. Hoppas att vi ses då. Ha en fin vecka. Skål!